Johanna Lindbagge och Tobias svarar på romansryktet i Let's Dance. Förra veckan hintade Tone Sekelius och Hugo Gustafsson om att det fanns en romans bland årets deltagare i Let's Dance. Nu uttalar sig Johanna Lindbagge och Tobias Wallin om saken. Nej, det är något som gått förbi oss då i så fall. Nej, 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 säger hon till Hänt. Let's Dance 2023 är i full gång, det börjar minst sagt bli allt mer spännande för varje vecka. De paren som fortfarande har en chans att ta hem den åtråvärda glaskon är Renaida Brown, Tobias Bader, Charlotte Kalla, Tobias Karlsson, Johanna Lindbagge, Tobias Wallin. Hampus Hedström, Ines Stefanescu samt Rickard Sjöberg, Tove Villför. Inför lördagens omgång är det Disney-tema som står på agendan. Ett återkommande tema som alltid är lika uppskattat, både av dansarna och tittarna. Vi alla minns väl Aron Andersson från förra året som målade kroppen helt blå för att han var anden från Aladdin. Nej, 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 säger Johanna till Hänt. Johanna och Tobias som påstådda romansen försöker skapa. Men då kommer Tobias med en idé. Jag tror att det är Hugo som har försökt skapa det här. Ja, det är det säkert, säger Johanna. Kan det vara något mellan dem? Nej, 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 verkligen inte. Alltså vi är ju så jäkla synkade och det är så otroligt fint gäng och vi är peppande till alla och alltihopa, så jag tror inte det finns något i det överhuvudtaget av det, säger Johanna och avslutar. Det är nog något som Hugo slängt ur sig för att röra runt lite i grytan. Han är ju inte kvar längre så han kan ju slänga in light grejer.